Sverige är helt beroende av en fri handel på en öppen världsmarknad. Och Teknikföretagens medlemmar står för ungefär hälften av Sveriges export. Men ska vi kunna fortsätta konkurrera, ja, då måste vi ha tillgång till de allra bästa medarbetarna. Och det är därför som vi satsar på årets teknikutbildning. Att Högskolan Väst ännu en gång får motta utmärkelsen Årets teknikutbildning är en bekräftelse på att våran övergripande profil arbetsintegrerat lärande är rätt. Samverkan är för oss en förutsättning för god ingenjörsutbildning och våra färdiga ingenjörer är en förutsättning för regionens arbetsliv. Kreativitet. Möjligheter. Engagemang. Tillväxt. Samverkan. Framtid. Elkraftutbildning är labbintensiv. Prispengarna från Teknikföretagen ger oss ökade möjligheter att hänga med i teknikutvecklingen. Med modern mätutrustning kan studenterna genomföra meningsfulla uppdrag i industrin och därmed få en arbetslivsnära utbildning. Det blev Högskolan i Halmstad som fick priset Årets teknikutbildning 2011. Det är ingenjörsutbildningarna i maskinteknik som genom ett mångårigt förbättringsarbete skapat en mångfald av samverkansformer med näringslivet. Enligt Aron Schibba på institutionen för ekonomi och teknik står företagen i kö för att få delta i samarbetsprojekt och att anställa de färdiga ingenjörerna.